Det är vår, hörni. Och idag är jag i Eskilstuna. Ni ska få följa med mig när jag undervisar idag. Jag är på mammas jobb här. Hon är frisör och jag har precis klippt mig. Och nu ska jag åka till ett köpcentrum och köpa mat. Så häng på! Så där, jag köpte indiskt, ett naanbröd och chicken tikka masala. Så nu är jag jättehungrig. Det är så varmt idag! Men man ska inte klaga. Och det har varit väldigt kallt denna vinter. Nu blir det mat. Nom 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 nom. Gott. Jag åt för fort. Och samma visa varje gång. Nu är vi på väg till dansen. Pappa kommer hämta upp mig. Nu får ni värma upp! Dags att åka hem till Stockholm igen. Det blev en väldigt kort video idag, men jag ville bara att ni skulle få se hur jag tränar mina elever i disco och sådär. Jag måste bara visa det så himla fint här. Eskilstuna, Eskilstuna.
glöm inte att tumma upp om du gillar den här videon. Och glöm inte heller att prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då!